Så här lät Christian Walz 2004. Hur ser du på Wonder Child idag? Jag är riktigt trött på den alltså, faktiskt. Men det är en bra låt. Den har öppnat många dörrar också så där. Och så här låter han nu. På nya plattan The Corner är Christian Walz både artist, låtskrivare och producent. Det är så han vill ha det, men det har kostat på. Framförallt sista två månaderna har jag jobbat. Jag har jobbat under de här åren då sen sist. Men sista två månaderna har varit overkligt förtvivlande jobbiga. På vilket sätt då? Inte hunnit sova någonting, jobbat. Jag hann med lite semester, därför jag har lite solbränna kvar. Men precis nu. Men jag har suttit i det här rummet från, eller dygnet runt. Jag har sovit här och jag har jobbat här och jag har ätit här. Och det har varit i två månader. Är det så det är att göra en platta? Det är olika. För vissa är det så. För mig är det så. Inspirationen till nya albumet kommer från konkreta händelser i livet. Ofta ute på resande fot. Jag har skrivit mycket i min bil. Eller inte bara min bil. Jag skriver i bilen. Jag tycker att det är skönt. Man reser och åker omkring och man tröttnar inte på... Om man har suttit länge så här och glott och känner att det här funkar inte, då är det bara någon annanstans, så får man lite nya intryck. Eller om jag behöver vara okoncentrerad, köra omkring och skriva grejer. Liksom. Och det har blivit faktiskt, så här, efterhand ser jag att det har blivit liksom ett tema. Och jag tror, jag har fått andra som säger att det känns som att en liten resa i låtarna, man liksom tas från en punkt till en annan. Mm. Många låtar börjar på ett sätt och slutar helt totalt annorlunda. Liksom. Recensioner bryr sig Christian Walz inte alls om. Numera så kör han sitt eget race. I framtiden så tar han gärna ett större kliv tillbaka. Jag börjar mer och mer se mig själv också som producent och låtskrivare. Jag vet inte, det känns nästan som jag är mer det än vad jag är artist. Jag sjunger mina låtar, men jag ser mig själv mer som ett instrument i helheten.